Utlandsaktuella Rasmus Elm, Kalmar FFs nyckelspelare som nu jagas av engelska klubben Everton men också av flera andra klubbar enligt Kalmar sportchef Svante Samuelsson. Specialstuderar också av Roger Sandberg, tränare i Bromma pojkarna inför kvällens match. Och det är också Bromma pojkarna som får en riktig smakstart. Gutestam frispelar Imad Shade med den här fina klacken som elegant gör 1-0 till gästerna bara 4 minuter in i matchen. Och vart fanns Kalmars försvar där? Några minuter senare en snabb replik. En hörnvariant. Och tunga Kalmar-veteranen Tobias Karlsson trycker in bollen. Men offside-flaggan är uppe. I början av andra halvlek får Joakim Runnemo en jättechans att utöka Brommapojkarnas ledning. Helt fri, men Vastå gör sig stor i Kalmar-målet. Nu var Kalmar tvungna att göra någonting. I mitten av andra halvlek gör också en tränare Bergstrand ett trippelbyte. Inkommer Ricardo Santos, Lasse Johansson och Daniel Mendes och det blir ny energi i Kalmar. I 74 matchminuten går Daniel Mendes omkull. Rasmus Elm stenhårt, välplacerat och kvitterat. Det var också de nyinbytta som skulle komma att avgöra matchen. Lasse Johansson till Daniel Mendes. Och 2-1. Kalmarledning i 71 minuten. Bergstrand hade ju bytt in en spelare till, Ricardo Santos, som punkterar matchen med bara ett par minuter kvar av ordinarie matchtid. Brommapojkarna orkade inte hela vägen och formstarka Kalmar vinner hemma på Fredrik Skans med 3-1.